Hörrni, hej allihopa. Joakim Sandberg heter jag. Jag är regionkulturchef i Västerbotten sedan 3 år tillbaka. Väldigt stolt sådan, eftersom jag är Västerbotten i grund och botten. Jag är en märklig hybrid. Jag är nämligen född och uppväxt i Skellefteå, men har bott nu, tror jag, nästan ännu längre i Umeå. Och jag vill hävda att jag har sett väldigt mycket av Västerbotten, för jag har jobbat i media och kultur sektorn i hela mitt liv och varit journalist och rest och varit tillsammans med många, många journalister i Västerbotten, inte minst Roland Edlund som tragiskt gick bort här nyligen. Ja, då ska jag berätta lite grann om kultur i allmänhet och om kultursamverkansmodellen, som är viktig för er att känna er bekanta med. Den är väldigt enkel. Den upptar inte desto mindre många kulturmedarbetares tid och tankar. Och inte minst nu är den faktiskt föremål för en statlig revidering efter att ha funnits i nästan 10 år. Men vi börjar med att byta bild. Yes, det kommer att bli svårt att ha frågesport i det här formatet, men ni kan ju fundera om ni har koll på den här byggnaden. Och sen så kan jag ge några ledtrådar, så tar vi det i slutet. Det här är en centralt placerad byggnad i en huvudstad i Europa som brann för några år sedan och som förmodligen är fullt återställd med det som finns kvar efter den branden om 20 år, men kanske besökbar om bara några år. Men det man kan tänka sig är att en central tomt i en stor stad brukar betinga ett jättelikt värde. En byggnad som har brunnit ned brukar inte betinga så stort värde, så det naturliga och logiska vore ju att faktiskt bara jämna det här sista med marken och bygga bostäder eller sjukvård eller annat. Men det gör man inte i det här landet, och det gör vi ibland inte när det gäller kulturbyggnader och kulturarvsbyggnader. Det finns liksom en annan logik i samhället som plötsligt hoppar över det mest rationella och logiska. Bra, då byter vi bild igen. När det gäller regional kultur i Västerbotten så tog jag faktiskt en bild här från Västerbottens hemvärnsbataljons lilla påpekande om att det är ju ett stort län. Och även för kulturen, och inte minst för den regionala kulturen, så är naturligtvis geografin oerhört central, avgörande och påverkar oss varje dag i alla beslut och tankar vi har. Därför vår ambition är ju verkligen att också försöka ha ett regionalt perspektiv. Hur skapar man, utvecklar, tillgängliggör kultur över hela den här geografin? För det finns ju människor överallt. Bra, jag säger pling för nästa bild. Kultursamverkansmodellen då. Som sagt, den här kan man ju orda fruktansvärt mycket om. Det är en helt central del i kultursektorn när det gäller dess finansiering, men ofta när man pratar om kultursamverkansmodellen så pratar man också om väldigt mycket om modellens effekter, alltså vad man vill med kulturlivet, de nationella kulturpolitiska målen, de regionala och bland kommunala politiska ambitioner som finns kring kultur och hur det ska finansieras. Men jag ska försöka göra det här så enkelt och begripligt men ändå rättvist som möjligt här, så att ni hänger med. Och sen så får man naturligtvis borra hur djupt man vill i kulturfrågan tillsammans med mig. Det är jag jätteglad för. Men vi byter bild igen. Det som är särskillande för Västerbotten, det här är ett utdrag ur statsbudgeten, utgiftsområde 17, tabell 4.1. Där man visar av den regionala fördelningen av statens kulturråd, den myndighet som förvaltar kultursamverkansmodellen och liksom egentligen äger processen så att säga, tills dess den blir våran på regional nivå. Och det ni ser här är ju att Västerbotten per invånare har en väldigt hög andel av kakan. Det är bara Gotland som får mer statliga anslag till regional kulturverksamhet. Och det ser ni också att det görs en poäng av i lilla kommentaren där nedanför den här tabellen, att det är här Gotland, Jämtland som får en hög del av de statliga anslagen. Så vi har en position att både vakta, vårda och utveckla. För det finns ju ingenting som säger att inte det här går att omfördela eller förändra. Jag sitter själv i den expertutredning som leds av Mats Svegfors och som tittar på det här faktiskt just i dessa dagar och en bra tag framöver dessutom. Den ska vara klar till hösten.
Vi hoppar vidare. Regional kultur är ju precis som kultur så oerhört mycket. Det finns 184 akademiska definitioner av vad kultur är. Jag brukar hålla mig till den andra enklaste, och den säger att det finns natur, det som naturen skapar, och så finns det kultur, det som kulturen skapar, människor skapar. Det här är en del av de frågor som vi är inne i, som berörs av det här oerhört breda uppdraget. Och den regionala kulturverksamheten som ni nu också kommer att stämma om i RUN berör belopp som är ner på enskilda reseersättningar till personer som deltar i olika typer av utvecklingsdialoger. Vi pratar 300-400 kronor till ganska omfattande miljonbelopp till olika kulturverksamheter och till projektstöd och utvecklingsinsatser när det gäller kultur. Så det är en oerhört bred palett vi har i Västerbotten och som vi ska vara förbaskat stolta över. För vi har fått den här statliga pengen av en anledning till som jag så småningom kommer till här. Men det här är bara för att ge en liten del av den här paletten av saker som berör vårt regionala uppdrag. Då säger jag pling igen. Kultursamverkansmodellen, enklast beskrivet, innehåller de här 7 stegen. Och det är en viktig del som jag tänker om man jämför med när Katarina pratar om projekt och företagsfinansiering. Det är att vi har ett större inflytande här. För vi får en påse statliga medel. Efter att vi har genomfört en rad regionala dialoger, och det var det som Anna hänvisade på att de här pågår just nu. De är hittills upp till 24 stycken i varje kommun i Västerbotten, plus ett antal tematiska dialoger kring olika ämnen och så vidare. Vi börjar åka ut nu på måndag till kommuner. Det första blir Sorsele, så det ska bli jätteroligt att komma dit och prata med dem. De här dialogerna är ett underlag för en regionens kulturplan. Den kulturplanen måste vi redovisa och följa upp både årsvis men också naturligtvis var tredje till fjärde år när den här regionala kulturplanen ska göras om till Statens kulturråd. Statens kulturråd leder arbetet med den nationella fördelningen till regioner. Den görs av kulturrådets styrelse som då är opolitisk, i alla fall dess ordförande, i alla fall opolitisk. Och det beslutet kommer också nu här i januari, så det kommer att hamna på RUNs bord. Och sen så sker då den här regionala fördelningen. Den förordning som reglerar det här gör det möjligt för oss på regionen att göra så kallade lokala variationer och prioriteringar. Så vi behöver inte följa en slaviskt liknande modell som finns över hela landet och samma förordning på det sättet. För den öppnar nämligen upp det här. Regionerna har faktiskt på möjlighet att påverka. Och det kan jag väl säga efter bara 3 år att gud, det är väl tur att det är så. För det är klart att vi och ni känner ju marken här i Västerbotten väsentligt mycket bättre än vad man kan ha som en utblick från Stockholm. Där väldigt mycket av kulturens insatser förvandlas till data och statistik. Inget fel med det, men de har naturligtvis inte kännedom om riktigt proportionerna, innehållet och vilka områden som man behöver satsa på. Så ni har en stor och viktig roll att påverka detta i er politiska gärning och den här förordningen ger er möjlighet till det. Vi studsar ett steg till. Ja, precis. Regionala prioriteringar och variationer, bara för att understryka och komma ihåg det. Det är en viktig del och roll i det här. Vi kan påverka och vi kan göra saker och vi ska göra saker ihop. Ja, vi tar en bild till. Den här är väl viktig och faktiskt säga då att det känns väldigt bra för mig som regional kulturchef att säga att det är ju fint att ni staten faktiskt delar ut nästan 100 miljoner kronor nästa år till Region Västerbotten. Men Region Västerbotten skrapar ihop ännu mer själva. Det är inte den självklara balansen i det här systemet till alla delar. Och det här är ju en stor eloge till alla de som är politiker och tjänstepersoner, men inte minst politiker som har varit verksamma kring de svåra prioriteringarna i samhället. Att se till att Västerbotten har ett starkt, välfinansierat kulturliv. Och sen så kommer ju ingen kulturskapare eller museichef eller annat riktigt hålla med mig om det. För de vill naturligtvis göra mycket, mycket mer.
och många andra saker och ser det som väldigt nödvändigt. Men i grund och botten, Västerbotten har en fantastiskt fin grund att stå på. Och vi får också ett kvitto av staten som är beredd att ge oss också en stor tilldelning av sina anslag och sina medel. Ja, och så tar vi en bild till. Yes. Så det ni kan försöka behöver veta om kultursamverkansmodellens övergripande bild, det är ju att den regionala kulturplanen, den som nu utformas, egentligen är ett kontrakt mellan alla delar av samhället. Invånarna, regionen, staten. Ibland skulle man också vilja ha in kommunerna tydligare här, och det är ett föremål för den här expertutredningen hur de ska faktiskt kliva in ännu mer i detta. Men det är de dialoger som förs mellan de här som är så otroligt viktiga för kulturens utveckling i vårt län. Den regionala kulturplanen, den är fin nog att läsa ändå. Det finns en populär version som den som behöver läsa lite snabbt. Men det är egentligen det arbete som görs i både de dagliga dialogerna kring olika insatser, vad vi ska prioritera som utveckling, de önskemål som kommer upp, de projektansökningar och bidragsansökningar som görs. Och vi har ju en sån härligt också att vi har egna regionala kulturinsatser som vi kan rikta, och de riktas till väldigt stor del mot det här länets barn och unga. Och det kommer jag säkert komma tillbaka i regional utvecklingsnämnden och prata om, just om kultursatsningar för barn och unga. För det tycker vi också att vi märker när vi pratar med företrädare ute i kommunerna, att är det någonting som de är oroade för, och man kan ju alltid vara oroad för sina barn, det tror jag de flesta känner igen, men där de egentligen känner en stor oro för, det är för deras unga och hur deras unga vill vara en del av Västerbotten både nu och i framtiden, hur deras unga känner att de har rötter här i länet. Och för mig så blir det nästan lite självupptaget, eftersom jag ju alltid använder begreppet Mästerbotten. Det är myntat här i Umeå av en musikgrupp när jag pratar om Västerbotten någon annanstans. Att känna den stoltheten. Och då är kulturen en viktig ingång. Och vi är ju också en del av regional utvecklingsförvaltning. Kulturen är också en aspekt i kompetensförsörjningen. Att göra det attraktivt att bo, verka, föra sina barn här, vilja bli gammal här, känna att man har en meningsfull fritid och tillvaro. Så är vi en del av det. Inte hela svaret på den frågan, även om det finns någon som kanske skulle säga så, men definitivt en del av den. Och det tror jag att det kommer att bli väldigt roligt att jobba tillsammans med er och fortsätta att utveckla. Nu tror jag att jag inte har så mycket mera bild kvar. Nej, vi kan hoppa den där också. Och det där, här finns för den som vill lite tydligare om de här kommundialogerna som vi nu är inne i. Och så tar vi en till. Yes, det här är väldigt mycket jag har visat slå om. Främja, stärka, utveckla kulturen i vägen. En god tillgång till kultur i hela länet är en naturligtvis jättesvårlöst ekvation. Men vi jobbar på det hela tiden. Och så en bild till. Yes, tack ska ni ha. Om ni undrar vem det är paddan så är det jag. Jag identifierar mig precis där ibland.